Martina Reiler, jobbar på SCB. Jag tror att de närmaste åren så tror jag att vi kommer nog växa försiktigt. Alltså jag ser inte, vi ser inte några, i alla fall nu, några större rekryteringsbehov. Det jag tror kommer vara en kanske intern rörelse lite mer, olika roller. Vi ser ju att vi tittar ju på kunderna. Vad är behovet? Hur ser det ut på kontoren? Vad är det för roller vi har? Vad är det kunderna efterfrågar? Så jag tror väldigt mycket arbete kring det. Så det är en spännande tid eftersom den digitaliseringen, som det heter, med de tjänster som finns som efterfrågas kommer växa. Så att jag ser inte, alltså, vi kommer alltid ha ett rekryteringsbehov. Och det har vi alltid haft även för att stötta upp. Det kan vara också i form, vilket är väldigt intressant egentligen för studenter. Det är ju det här med extra arbeten, timanställningar, visstidsanställningar, konsulter som vi tar in för att stärka. Även om man inte har den här efterfrågan på människor så har vi ändå behovet tillfälligt. Och sedan så kan det ju i sin tur leda då till en anställning. Rekryteringsprocessen ser ut lite olika beroende på vad det är för roller. Först när uppstår ju ett behov och då kontaktar chefen oss. Och med oss så menar jag då mig och mina kollegor som är rekryteringsspecialister. Och då trycker vi på startknappen, alltså utforma annonsen. Antingen så är det en intern rekrytering, vi skiljer på det, och extern rekrytering. Så pratar om den externa rekryteringen nu då. Då skapar vi en annons som marknadsavdelningen sedan kommer ut i tidningar, olika sociala medier. Vi jobbar ju mycket med Facebook, vi jobbar mycket med LinkedIn där vi vill synas ännu mer och håller på att utveckla det samarbetet för att även kunna hitta kandidater på det sättet. Och sen kommer alla spännande ansökningar, alla CV som ramlar in och då börjar det som urvalsprocessen. Och där har vi ju det här att hitta rätt personer då. Vi har ju en del frågor som redan i våran urvalsprocess, alltså där man kan svara. Kan du jobba flexibelt? Ja eller nej? Funkar det att arbeta på helger? Med tanke på våran telefonbank som vi har som är öppet dygnet runt. Så att lite urvalsfrågor som kan göra att vi får, till slut har vi ett gäng kandidater. Det kan vara att man ska ha en viss nivå på utbildning för att kunna söka det här jobbet. Och sen sitter vi med de här i vår hand och då börjar det arbetet att från kanske allt från 10 till 100 intressanta CV för en roll så ska vi liksom hitta slutkandidater på det. Normalt så har chefen har den första intervjun beroende på hur stort projektet är. Som någonstans har vi gjort en kravprofil. Vad är det kandidaten behöver för just den här tjänsten? Och försöker hitta det. Antingen gör vi urvalet till chefen eller så gör chefen ibland urvalet själv. Det beror precis på mängden. För som jag sa, det kan vara jättemycket eller så är det liksom överskådligt så att man kan ta fram kandidaten själv. Ja, när chefen har gjort första intervjun med kandidaten eller kandidaterna så vill vi från vårat håll att man ska ha valt ut 2 eller 3 slutkandidater som man känner och tror på väldigt mycket och antagligen har väldigt svårt att veta vem ska jag välja här. Vårt jobb är att komma med second opinion och det gör vi med hjälp av tester. Vi arbetar tillsammans med ett företag som heter SHL. Ett vanligt test på marknaden. Det är ett självskattningstest där kandidaterna får ett antal frågor och där man skattar sig själv. Hur man tror att man kommer prioritera olika saker. Och utifrån det så får vi ju en
Ja, vi får ett testresultat som vi kan använda som, ska jag säga, som hjälp. För att ett test är ju bara ett test. Det blir ju inte riktigt eller verifierat förrän vi har pratat med kandidaten som kan tala om att ja, det stämmer. Ja, varför är du dominant? Kan du ge exempel på när du går in i en grupp och är dominant? Eller när låter du andra människor komma fram om du nu är dominant? Så lite så är testet utformat. Och då får vi ju fram vad kandidatens prioriterade områden är. Och utvecklingsområden. Och sen tillsammans med chefen så för vi en diskussion. Det är ju konfidentiellt de här egentligen testresultaten. Men i stora delar då så kan vi berätta. Men styrkorna är här men vi ser också utvecklingen där. Och så får man ens titta, vad är det du behöver nu? Och då kommer jag också in sådana saker som vi värnar om mycket, mångfald. Hur ser det ut i gruppen nu? Hur många kvinnor har du? Hur många män har du? Finns det något annat behov som vi kan behöva stärka upp? Så det är också alltså viktigt, vad står kandidaten för och vad kommer den tillföra i gruppen för att utveckla kontoret framåt eller avdelningen framåt eller vad det är. Sen en annan jätteviktig del i den här tårtan som jag kallar det. Det är liksom chefens del, det är rekryteringsspecialisten och sen så har du ju referenserna också. Vad har man med sig? För det är ju en sak att ha en diskussion och se att det här är jag bra på, jag kan ge exempel på det. Men verkligheten är ju det som talar om det bäst. Så får du en bra referens som kan verkligen verifiera de styrkorna som man har hört under intervjun och kommit fram i testet. Och även utvecklingsområdena. Och där känner man det man inte ska vara rädd för. Det är ju att tala om vad man har för utvecklingsområden. Eller vad man har för brister. För det är en styrka att kunna tala om det. Det är en styrka att veta om det. Det kallas självinsikt och det gillar vi. Alltså att ha en genomarbetad CV. När man läser väldigt många CV. Det kan kännas alltså mindre viktigt för dig själv. Men det här med att hur man strukturen på det. Lätt att läsa. Inte för långa personliga utläggningar om allt möjligt. Utan liksom ganska tydligt. Alltså det här är min utbildning. Det här är min arbetslivserfarenhet. Och sen så någonting som väcker, alltså en eye-catcher, ett snyggt CV, bild på dig själv. Du ska absolut ha med ditt personnummer, du ska ha med din mailadress, jag ska inte behöva leta efter det. Det ska finnas där tydligt. Det ska vara en bild som säger vem du är, men det behöver inte betyda att du har ett glas i handen eller ser för lättsam ut, men... liksom en bild som är ändå lite ordentlig när man söker ett jobb. Det är viktigt att veta. Vi har sett många olika exempel på det i banken från alla möjliga konstiga foton. Och då kan en sån grej kan ju faktiskt vara att du, boom, det där är inte seriöst. Sen meriterande i en CV när man läser det. Alltså din utbildning att du har läst. Akademiskt tänkande, det är ju attraktivt. För det kräver, alltså det ställs sådana krav på dig idag i banken. Med som certifieringar där du ska ha lätt för att lära. Du har en studieteknik, det bevisar det. Gäller det specifika roller så kan det ju vara väldigt att du har specifika inriktningar i din CV som kommer fram ordentligt och varför det är intressant. Och sen ska det verkligen spegla annonsen. Att man verkligen läser på vad är det vi efterfrågar? Vad är det för roll? Vad söker vi? Så att det är, så man har liksom kontrollerat sin CV att det är den CV jag skrev till det företaget. Så man inte slarvar med namnen eller rollerna. Och att man kan lite grann om företaget man söker till. Varför vill du jobba på SCB? Vad betyder SCB för dig? Den är jätteviktig att man har bra svar på det. Meriterande kan jag också titta generellt i livet. Det är också vad har du gjort under studierna? Har du jobbat extra?
Liseberg, McDonald's, Burger King, service, eftersom du möter kunder, samarbete, ta hand om, det kan vara äldreboende, det kan visa alltså samhällstjänst, CSR-frågorna som är väldigt i ropet. Har du varit ute på någon utlandsresa som är spännande, som har gett någon extra knorr? Jag tror lite grann, vad är extra knorren i mitt liv? Vad är det jag kan liksom faktiskt sträcka på mig lite extra och säga, det här har jag gjort, det här är jag väldigt stolt över. Jag ställer alltid frågan till kandidater, vad är det som har präglat dig mest i ditt liv? Och för att tala om, vem är du? Vad är det du ger oss? Och då tror jag att tänka efter lite grann, vad är det jag är riktigt stolt över? Vad är det som har präglat mig att bli den jag är? Det kan vara en väldigt lycklig händelse. Det kan också vara någonting som har, en utmaning som man har växt väldigt mycket av. Så att just alltså, genomarbetad CV såklart är viktig för att få den här första eye-opening eller eye-catchen. När du blivit the chosen one, när du är utvald och du sitter där tillsammans med rekryteraren eller med chefen, så tror jag att det är viktigt att ha tänkt igenom, jag tjatar kanske om det, jag vet inte, men rollen. Så att man vet vad det handlar om och känner, man har liksom känt, det här vill jag. För att du läcker jättemycket vad du tänker eller känner, vill du verkligen det här eller ser det bara ut på, bra på ett papper? Eller vill du det här by heart? För det känner vi och det vet vi när det är. Liksom bara för att jag borde söka det här jobbet nu eller är det verkligen det jag vill? Så det, när vi ställer frågorna och man får svaren så känner man ju att det ska vara eftertänksamt. Det ska vara genuint såklart, att du verkligen kan stå för det du säger. Viktigt att kunna ge exempel på de styrkor som man nämner. Kanske också exempel på de utvecklingsområdena som man har. Att man får fram dem. Så jag tror att man tänker sådär, vad är jag stolt över? Som jag har gjort. Hur ser andra på mig? Hur funkar jag tillsammans med andra människor? I en grupp, vem är jag då? Och vad ger jag andra människor? Så att man har tänkt igenom det när man sitter där i intervjun. För att få ett jobb hos oss så krävs det att man har en ambition, man har viljan att lyckas. Det har vi ju sett exempel på, att personer som kommer till oss och vet vad de vill, de lyckas ofta. Jag kan se många exempel på det, inklusive mig själv, att komma in i ett företag där det finns möjligheter och du har rätt ambition. Så att komma till arbetsplatsen, ha tålamodet först, att lära sig uppgiften, lära sig kulturen, lära sig värderingarna. Sen bygga upp ett nätverk. För att lyckas i det man vill. Och också lära sig att se, är det företagssidan? Är det privatsidan? Vad är jag bäst på? Använda nätverket till att förverkliga den drömmen som man har. Vi uppskattar medarbetare som vill. Lyckas, som vill vara en del av våran kultur, som delar våra värderingar, som tycker att relationer är viktigt. Vi pratar mycket om det, vi är en relationsbank. Det är viktigt att ha goda relationer med våra kunder. Det är också viktigt att ha goda relationer med sina kollegor. Så samarbete tillsammans med andra är en av de saker som vi uppskattar
Och det ser vi att många studenter har med sig mycket goda exempel från skolan till exempel i sina arbeten. Då har de lärt sig vad de är bra på, vem är de i en grupp, hur fungerar de, vad bidrar de med. Så samarbetet för att få bra relationer. En annan viktig del är ambitionen att vilja lyckas. Jag har pratat om det innan. Och det är där också att vara påläst, att visa att man är engagerad i både sin uppgift men också i banken i sin helhet. Jag tror det att få inte bara ägna sig åt sitt uppdrag och sin uppgift, utan ha förmågan att se lite utanför det också. Alltså det sociala ansvaret som vi som bank, att man är alltid banken på något sätt. Att även när du lämnar banken och du går ut och pratar med kollegor, så vill vi att man ska vara en stolt medarbetare. Så att känna att jag är stolt över det jag gör. Så vi vill ha medarbetare som är stolta och ambitiösa och vill lyckas. Vi vill inte ha personer som inte har förmågan att lyfta blicken. Och med att lyfta blicken så menar jag att ha en förståelse för andra människor. Ha en förståelse för affären i sin helhet. Att man inte är så har ett tunnelseende så att man bara ser på sin del av affären. För att det kan ju vara något av våra stora företag som är våra kunder som har affärer i många olika delar av banken. Så att kunna se en helhet och ändå vara den som, liksom, det här är mitt bidrag, men jag kan se helheten och jag vet vad det ger. Så att inte ha ett tunnelseende, kunna lyfta blicken. Vi vill inte ha personer som som inte tycker att det är roligt att vara en del av vår kultur. Eller som inte delar våra värderingar. Det är jättesvårt att ha en person med i laget som inte skriver in sig på samma värderingar. Eller samma ambitioner som man har i en grupp. Eller vi som ett stort företag har. Så att, det är nog viktigt att ha rätt värderingar. Och det tror jag att studenter och blivande medarbetare är ganska medvetna om idag. Det här med att man, för att lyckas så behöver man ha rätt värderingar. När du har kommit in i banken, jag tror, eller jag vet, att ha ett tålamod. Inte tro att man ska komma till det där jobbet direkt. För man kan också säga att banken består av en resa. Och att varje station ger dig väldigt mycket grundläggande, värdefull kunskap. Så jag tror om man siktar på att jobba med storföretagen och man har möjligheten att komma in på ett kontor, så tror jag att börja på ett kontor och stanna där. Så ha tålamodet på varje plats. Att se i varje möte och i varje uppgift så lär du dig något värdefullt. Men hela tiden har ambitionen. Att du inte visar den. Bygger ditt nätverk. Och visar att du vill det här för din chef och för omgivningen. Mitt råd till en nyexaminerad student är att bestämma vad vill jag jobba med. Är det företaget? Lever de efter de värderingar som jag tror på? Har de ett uppdrag som attraherar mig? Har du kollat din egen agenda först och vet att det här vill jag? Då har du ju antagligen valt ut en del företag som du verkligen känner för. Tänk efter vad du är bra på.
Vad är jag stolt över? Vad har jag gjort? Vad är knorren i mitt liv som jag kan sticka ut lite extra med för att bli attraktiv i arbetsgivarens ögon? Det tror jag är jätteviktigt att dels veta varför vill jag det här och vad har jag att ge det här och vad har jag gjort i mitt liv som är det lilla extra. Sen kan man ju se hur knackar man på dörren. Hur kommer man in? Och där tror jag nätverk blir viktigare och viktigare. Så att inte vara rädd. Var modig att använda sina kontakter, använda sitt nätverk för att få den här värdefulla chansen och förmedla det jag står för, det jag vill. För att jag kommer att känna att jag vill bli en stolt medarbetare i SEB. Eller vad det nu är för företag.